Och det är bara provlaga, provlaga, provlaga. Jag heter Ulrika Brydling. Jag är ju kock sedan länge tillbaka och tävlingsledare för årets kockelev och årets kockelever. Absolut det roligaste man kan göra, för då får man träffa er. Och idag ska jag tipsa lite grann om vad man ska tänka på när man får tävlingsuppgiften och inför tävling. Och nu har ju tävlingsuppgiften kommit och då gäller det verkligen lusläs det här ordentligt. Står det att det är en varmrätt eller till exempel en varmrätt? Det kan ju vara två skilda saker. Och vad ska det vara för storlek på den här rätten? Hur lång tid har du på dig? Och vad är det för en teoriuppgift som man ska göra? Och här gäller det att man börjar plugga på. Nu har vi kommit fram till det riktigt, riktigt roliga. Nu ska man börja planera sin rätt. Och då har man ju kanske några råvaror som ska finnas med i den här rätten. Och då gäller det att ha koll på dem. Är det potatis till exempel? Dofta, smaka. Hur funkar de? Vilken potatis ska man använda? Men samma sak med en ost. Se till att man verkligen smakar på de här ostarna. Så man har koll på vad det är för en form av råvara. Och hur beter den sig när den är varm. Sen skapar du receptet. Och då är det att göra en välkomponerande meny som både ser och är god. Den ska innehålla lite olika tekniker. Och se till att du har någon med dig som kan ge lite feedback. Titta gärna på tidigare vinnare. Vad har de gjort för någonting? Men gör din egen touch. För det måste vara du personligen som skapar din rätt. Och nu har vi ju kommit till provlagningen. Och det är bara provlaga, provlaga, provlaga. För här gäller det ju att man verkligen sätter teknikerna. Att man sätter smakerna. Att det blir en komplett rätt som man har tänkt sig när man skapade sitt recept. Återigen, se till att man har feedback. Bra människor runt omkring sig som kan både se hur man jobbar. Att man inte brer ut sig på hela bänken. Utan att man håller sig inom vissa ramar. Och jobbar snyggt och rent. Att man börjar med det redan på en gång. Då är det så mycket, mycket, mycket lättare. Om man kommer vidare till final. Att sen bara träna några extra gånger. Och då är det fantastiskt om man har gjort ett körschema. För då kan man banta ner tiden ganska rejält. När man har provlagat färdigt, då är det dags för foto. Och det går bra med vilken form av kamera som helst. Viktigast är egentligen att tänka på ljuset. Att det är en neutral tallrik. Och att man fotar uppifrån med en liten, liten vinkel. Nu ska jag visa några exempel. Det är ett bra ljus. Man ser vad det är för detaljer på tallriken. Juryn har väldigt lätt att förstå vad det här är för rätt. Och hur den smakar. Och här har vi ett annat exempel. Där man kan se att samma rätt är fotad på två olika sätt. Där man kan se att den ena är lite bättre än den andra. Så lycka till med ditt foto och ta lite tid att göra det här. Det är ju inte bara matlagning när det gäller årets kockelev och årets kockelever, utan det är även en teoriuppgift. Och här gäller det att man har koll på läget. Vad är uppgiften? Plugga på ordentligt. Och sen kan man göra antingen en film eller så skriver man ner det här. Tänk bara på att vara så saklig som möjligt. Håll det kort men lättfattat. Då kommer det bli hur bra som helst. Och det här med tävling, det är ju utveckling. Det är nätverkande och det är så sjukt roligt. Så jag hoppas att så många av er som möjligt vågar söka in till tävlingen och utmana er själva. Det är så roligt.